Då tittar vi på exempel av så kallade förmögenhetsbrott. Fortfarande brottsbalken vi håller till i. Titta på stöld. Brottsbalkens 8 kapitel, 1 paragraf. Den som olovligen tager vad annan tillhör med uppsåt att tillägna sig det, dömes om tillgreppet innebär skada för stöld till fängelse i högst 2 år. Ja, om vi tittar då, för att få ytterligare träning på det här med rekvisiten, alltså för att hitta saker i ett lagrum i en paragraf som måste vara uppfyllda för att man ska få använda det här för att kunna döma någon för det här brottet. Så bryter vi ner det här igen och tittar på rekvisiten för sig. Nu börjar vi med den som olovligen tager, då är vi ju här. Början. Den som olovligen tar, det är alltså inte stöld att ta sånt som man har fått lov att ta. Om jag säger att det är okej att du tar min kaffemugg här bredvid, så är det inte stöld om du tar den. Då har du fått min tillåtelse. Vad annan tillhör, det måste tillhöra någon. Som det står i här, om jag plockar en sten på stranden så är det inte stöld. Inte heller om jag plockar bär i skogen, även om skogen ägs av någon annan, för då känner vi ju till den här så kallade allemansrätten som ger oss den rätten. Och så måste syftet vara att tillägna sig det som man tar, alltså inte bara låna någonting. Vad kan vi ta som exempel här? Om jag har bråttom till bussen och sen så ser jag att det står en cykel här ute, så tar jag den. Så cyklar jag och ställer den vid busshållplatsen. Då kan man inte dömas för stöld, utan då är det snarare att tala om så kallat egenmäktigt förfarande. Också ett brott, men inte samma sak som stöld, och man kan alltså inte dömas för stöld heller. Och sen måste tillgreppet innebära någon form av skada, och då pratar vi ekonomisk skada här. Så tinget måste ha ett marknadsvärde som stjäls. Ja, som det står, om någon tar ett brev från mig som egentligen inte har något ekonomiskt värde, så är det inte stöld, utan då pratar vi också om egenmäktigt förfarande. Så ett annat lagrum som man får titta på i så fall. Det var ett exempel på förmögenhetsbrott. Ett annat är rån. Och rånet, det känner vi ju till lite också här, att det handlar om typ samma sak som stölden. Men vi ska titta då lite på vad som skiljer i rekvisiten. Och börja med att konstatera, för det första, brottsbalkens 8 kapitel 5 paragraf hittar vi det här. Vi börjar med det intressanta att det finns en hänvisning här indirekt till paragrafen om stöld, för det står att den som stjäl. Då kan vi alltså tänka oss att först måste då rekvisiten för stöld vara uppfyllda enligt vad vi nyss gick igenom. Det måste, tinget måste ha ett marknadsvärde och det måste tillhöra någon, och det har hänger ihop med att det är taget utan lov också. Men sen utöver det då så tillkommer det ett gäng andra objektiva rekvisit här. Och då så den som stjäl medelst våld, medelst, alltså typ med hjälp av, kan vi säga istället, om vi vill, med hjälp av våld på person, eller med hjälp av hot som innebär, eller för den hotade framstår som trängande fara, dömes för rån till fängelse lägst 1 och högst 6 år. Och då ser ni att vi har trappat upp en aning på straffskalan också ifrån stölden. Då tittar vi lite grann här nu på exempel. Är det stöld eller är det rån? Så tar vi fall 1. En person tar min plånbok ur min ficka och avlägsnar sig sedan från platsen. Och vi utgår från att personen har tänkt att behålla pengarna i plånboken exempelvis. Är det då stöld eller är det rån? Om vi jämför den verkliga händelsen med lagrummens rekvisit, så ser vi att det stämmer faktiskt bäst, tycker jag då, med paragrafen om stöld. För att det förekommer i det här fallet inget våld eller hot om våld. Och alltså kan man inte dömas för rån utan för stöld. Det var det som skilde rekvisiten åt mellan de här två.
Fall två, en person trycker upp mig mot en vägg och hotar att slå mig om han inte får min plånbok. Här kan jag tycka som att jag att det här är lite simpelt egentligen. Men jag vill ändå att visa er hur man ska tänka när man tar sig an ett juridiskt problem. För jag visserligen, eller givetvis, så ser vi ju här att det står ju till och med någon blir hotad här. Så då stämmer det ju bättre överens med rekvisiten i lagrummet om rån än om stöld. Då har jag alltså blivit utsatt för rån i det här fallet. Och tredje fallet, kanske det mest solklara. En person slår mig i ansiktet så hårt att jag faller till marken. Personen tar sedan min plånbok i min ficka. Det är ju absolut stöld. Nej, förlåt, jag menar givetvis. Det är ju absolut rån. Såklart. Här har ni fått två då exempel på hur ytterligare då på där resultatet egentligen blir detsamma. Ett ting här stjäls, men man döms för två olika saker. Antingen stöld eller rån. Fortsätter vi med fler exempel på förmögenhetsbrott och klurar lite i saker som vi bör lära oss. Fortfarande så att det handlar inte om att ni ska lära er de här brottsbeskrivningarna och kunna dem utantill, för det kan ni alltid falla tillbaka på i lagen. Men man måste lära sig vad det är man ska leta efter i lagen och hur man ska tänka rent metodiskt när man jobbar med de här bitarna. Och då tittar vi på häleri. Häleri. Om man bedriver handel, till exempel köper eller säljer eller underlättar handel på något sätt med stulen egendom, så döms man inte för stöld, inte för rån eller så som vi har tittat på innan här, utan man döms för häleri enligt brottsbalkens 9 kapitel 6 paragraf. Och det här är ju lite knivigt då, va? Då kan man fråga sig också om jag köper någonting och då kan jag alltid hävda att jag inte visste att det här var stulet och kanske undkomma att dömas för häleri. Och det är så att om man inte visste, om man de facto inte visste, alltså, men man borde ha misstänkt att det här var stulet, så kan man istället dömas för häleriförseelse, ett lite lindrigare brott kanske man kan säga. Så även om man inte vet det så kan man alltså dömas. Så att jag tycker att det är jätteviktigt. Här kommer vi en liten bisak, men som jag tänker på att ni ska tänka på i till vardags sådär, att ha med er detta när ni köper och säljer saker. När ni säljer saker så kanske ni ska ha med det för att ni på något sätt bör ju övertyga motparten om att det är ni som är ägare av den här produkten. Och när ni köper saker så måste ni ju försäkra er om att det är den ni köper av som är rättmätig ägare. Och då kan man fråga sig hur vet man då om någonting är stulet? Och då tycker jag att man ska titta på priset och fråga sig, är priset oskäligt billigt, oskäligt lågt? Är den här produkten värd betydligt mer än vad den kostar i det här sammanhanget? Så kanske man ska ta sig en funderare. Saknas kvitto så kan det ytterligare vara då exempel på, eller en indikation kanske på att det är stöldgods. De här var för sig behöver ju inte betyda det. Man kan ju sälja någonting billigt bara för att man vill bli av med det. Och man kan ju sakna kvitto utan att det är stulet. Man kan ha slängt kvittot. De här två tillsammans, då kanske man ska börja fundera ännu lite mer. Och ja, det är klart att man kan köpa billiga saker på nätet och som saknar kvitto och sådär. Men man ska vara medveten om att man då tar en risk. För att det kan bedömas, alltså även om man inte vet att det är stöldgods, så kan det alltså bedömas som häleriförseelse. Vi går vidare och kollar på bedrägeri. Om man genom vilseledande information lurar någon till en viss handling som innebär att gärningsmannen gör vinning och offret en förlust, döms man för bedrägeri. Det här är alltså inte ordagrant citerat, men kommer från brottsbalkens 9 kapitel 1 paragraf. Kolla på exempel här. Om jag är konsthandlare och därför mycket kunnig inom konstens värld och lurar en ägare av en tavla att den är falsk när det egentligen är äkta och jag vet att den här är en äkta målning. Och
om jag gör detta då och på så sätt får köpa den här till ett billigare pris, ja, då kan jag dömas för bedrägeri. Jag har vilselett min motpart och lurat min motpart till någonting som har gjort att jag har gjort ekonomisk vinning. Och min motpart har gjort en ekonomisk förlust. Alltså är det ett bedrägeri. Den lindrigaste formen av bedrägeri kallas för bedrägligt beteende. Annan typ av rekvisit kring det alltså.